Vad står det om i tidningar idag? Jo, så illa tajmat skulle man kunna tro att Katarina Frostenson i själva kärnan av problemen för Svenska Akademien, hon har släppt en ny poesisamling. Men hon får rätt bra recensioner. Ja, inte rätt, utan Nej, mycket bra. Ibland är det svårt när man läser recensioner om poesi, om det är bra eller om, förstår om det är bra Men i det här fallet så är det ganska enkelt att förstå. Jag tror det. Eller vad säger du de om den här avslutningen i Svenskan? Therese Eriksson har skrivit. Gränsen är en frihet i sig, Mänskan be behov av rötter och ramar har aldrig varit vackrare skildrat. Det svär jag på, även om poeten i samlingens sista dikt lekfullt antyder att poesin är ett kaninhål i marken. <laughs> Solklart! Ja, som man gärna ramlar ner i. Ja.